Måla en tavla med kökssvamp. Så här lätt gör du fantastisk konst. I den här videon får du se hur du kan göra steg för steg. Tack för att du är här och tittar. Jag heter Fanny och är grundare till Artfulness. Kom ihåg att klicka på prenumerera så att du får alla nya videos som släpps varje vecka. Du behöver inte massa fancy penslar utan en kökssvamp är allt du behöver för att kunna skapa fantastisk konst. Jag börjar med att plocka fram en helt ny canvasduk som jag grundmålar med svart. Och här finns det en sak som är super viktig och det är att svampen ska vara helt torr och färgen ska vara helt oblandad med vatten. Så alltså noll vatten i både svamp och färgblandning. Det här är oftast det som gör att det inte riktigt blir som man tänkt sig och det är att det blir för mycket vatten i färgblandningen eller i svampen. Vilket gör att färgen inte riktigt fäster och de här teknikerna som du kommer få se i det här klippet inte fungerar. Så kom ihåg, när du målar med svamp, inget vatten, bara torr svamp och massor med färg. Och jag börjar med att måla med svart just för att jag vill åt en skarp kontrast som kan ligga redan i bakgrunden. Och jag använder ett ganska tunt lager och jag rör svampen med cirkelrörelser för att få ut ett jämnt tunt lager spritt över hela duken. Och om du vill veta alla fördelar som finns med att måla en svart bakgrund från början så finns det ett klipp om det länkat i beskrivningen lite längre ner. Färgerna som jag använder är Lamp Black, Titanium White, Warm Grey, Burnt Umber och även Burnt Sienna. I och med att jag har målat ett så tunt lager svart så behöver det egentligen inte torka speciellt länge utan jag kan fortsätta med svampteknikerna och andra kulörer ovanpå i princip direkt. Så jag fortsätter med de bruna och de varmgråa tonerna för att fortsätta bygga upp de här lagren. Och idén med de här svampteknikerna är att jobba med ganska generöst med färg på svampen men utan att det nödvändigtvis blir stora klickar av det. Då blir det oftast lättare att smeta ut de här sköna övergångarna mellan olika färgpartier och skapa nyanseringar däremellan. Du kan såklart välja precis vilka färger du vill, men jag har valt ton-i-ton-färger just för att det blir enklare att låta dem smetas ihop i varandra utan att missmatcha och börja blanda till oönskade nyanser. Tipset när du målar med svamp är att tänka att du jobbar mera i cirkelrörelser och är väldigt, väldigt lätt på handen. Så att jag trycker i princip inte alls emot duken utan har snarare ganska generöst med färg, väldigt lätt på handen och låter den färgen som vill fastna på duken få fastna där medan jag rör svampen i cirkelrörelser. I slutet av den här videon så visar jag dig två andra av mina absoluta favoritsvampar som du bara måste testa om du gillar den här svamptekniken. Risken om du rör svampen som att du skulle pensla, den rörelsen gör oftast att det blir sträckigt på duken och även att svampen plockar upp färgen tillbaka istället för att lämna kvar den på duken. En annan teknik som jag också tycker är väldigt, väldigt rolig och väldigt enkel att använda just för att bygga upp dels kontraster men också få färgen att gå ton i ton i mjuka övergångar. Det är att dutta försiktigt med svampen emot duken. Det här kan man göra med lite färg för att få mer diffusa effekter eller med mer generösa mängder färg om det är så att du vill jobba upp en tydligare struktur och en känsla av att färgen faktiskt sticker ut lite grann ifrån tavlan. Jag jobbar med relativt tunna lager färg och det här innebär att det inte behöver torka innan jag lägger på nya nyanser. Vilket gör det hela mycket, mycket enklare just för att få dem att blandas ihop i varandra, få mjuka övergångar och få det att bli ett ganska molnigt uttryck. Och så jag har egentligen ingen ordning på hur jag använder färgerna utan jag går helt och hållet på känsla. Vart någonstans jag vill ha mera ljusa toner och vart någonstans jag vill få in de lite mörkare tonerna igen. Och det jag verkligen fokuserar på det är att hela tiden behålla en känsla av kontrast. För mer kontrast, det vill säga så skarpa ljusa färger mot de lite skarpare mörkare, så kommer det automatiskt bli en känsla av djup och ljus, vilket är det som får en målning att kännas mer levande. Så med skarpa kontraster menar jag mera egentligen kulörerna, att det är de som går i olika nyanser som skiljer sig ordentligt ifrån varandra. Men att övergångarna mellan de olika färgpartierna fortfarande får vara väldigt dova, väldigt följsamma och väldigt, väldigt mjuka så att det går ton i ton.
Jag bryr mig egentligen inte så mycket om att tänka på komposition i den här målningen, utan tack vare att jag har det här svartmålade lagret i början, i grunden, så gör det att alla andra färger kommer automatiskt att upplevas som ljusare eller mer livfulla när jag målar på dem. Och det jag är ute efter är hela tiden att få lita på känslan av vart någonstans jag kanske vill ha större färgpartier och vart någonstans jag vill att de ska mötas och hur den här känslan blir. Så allting är baserat i intuition, impuls och stunden. Något som också är lite viktigt att komma ihåg, det är att du drar ut svampen på sidorna, alltså på kanten av canvasduken, så att inte de förblir kritvita, utan låt färgen som ligger i kanterna även få följa med hela vägen runt. Och eftersom att det är så pass tunna lager så kan jag hela tiden bygga på mer intensitet om det är så att jag vill det. Så att jag hela tiden kan jobba kanske ännu ljusare där jag tycker att det saknas intensitet av en ljusare kontrast och även lägga på en skarpare ton av det mörka på vissa partier där jag vill fördjupa känslan eller ha då ännu mera skarp kontrast i förhållande till resten av färgerna som redan finns. Så det här är någonting du kan fortsätta med hur länge du vill, men tipset är också att inte överjobba tavlan, utan när du känner att den är alldeles för kladdig, vilket den förr eller senare blir om det är så att du använder mycket färg, låt den då få torka. För den här tekniken är någonting som du kan fortsätta med även på ett helt torrt redan målat lager. Jag använder ju en kökssvamp och jag använder ju den mjuka sidan för att få de här effekterna. Är det så att du skulle vilja ha en lite rispigare look så kan du alltid vända på den och använda den lite grövre sidan att måla med också. Om du gillar att måla med en kökssvamp så vill jag också tipsa dig om att det finns andra typer av svampar som också är superhärliga att måla med. Här är mina två favoriter som båda två är natursvampar. En som är lite mer kompakt och fyrkantig och sen en som är så här härligt ojämn, rund och naturformad. Om du målar med natursvamp så kom ihåg att de behöver aktiveras i vatten för att bli mjuka då de är stenhårda när de är torra. Så då doppar du dem bara i lite vatten och ser till att krama ur det ordentligt så att de bara är lätt fuktiga innan du målar vidare med dem med akrylfärg. Om du gillar den här videon så blir jag jätteglad och tacksam om du klickar på gilla och lämnar en kommentar. Och kom också ihåg att trycka på prenumerera så att du får alla nya klipp som släpps varje vecka.